A couple of weeks ago, I broke 1,000 subscribers and I celebrated at a great time. But recently, last week, I broke 2 million views. And I am really grateful about that. So I really thought about what to show you, so I decided I would show you a tramway video, but not any kind of tramway video. This video is recorded back in 2013 and shows when the new Tvärbanan line from Alvik to Solna Centrum was opened to the public back then. Please enjoy. This is the grey line for testing the new trams and the new tramway here. That they are about to open today. This day, the 27th. Of October 2013. A bit late, but here I am. Live at Sundbyberg. Just need to find a new angle. Then I can put my tripod here. Känns väldigt roligt att imorgon bitti så kan vi stå här och köa för att få åka med den reguljära trafiken till Solna och Stockholm. Så att jag är väldigt glad och stolt för att vi har kommit så här långt och att det måste Tack Jonas och Sten, ordet, mikrofonen är din. Tack så mycket. Jag kan haka på Jonas just i den här delen att vi är tre städer. Men för er som bor och verkar i någon av våra städer så är det här med kommungränsen rätt sett allt mindre intressant. Man bor i en kommun, man jobbar i en annan, man har släktingar vänner. Och det ska vara lätt att ta sig. Och jag har ju en egen erfarenhet av vad det betydde 2002 när vi genom gott samarbete mellan Stockholms stad och landstinget förlängde tvärbanan den korta biten. Från Gullmarsplan till Hammarby Sjöstad. Men det var en väldigt viktig förlängning som gjorde att Sjöstaden fick verkligen den fina start som man behövde som ny stadsdel med bra kollektivtrafik och som en attraktiv stadsdel.
Och det är ju också vad den här förlängningen av tvärbanan till Sundbyberg och Solna kommer att skapa. Det kommer att skapa möjligheter för bra nya bostäder som vi behöver som är i hela regionen. Och plötsligt så når vi delar av stan och Stockholm och andra delar som det inte har varit så lätt att komma till med kollektivtrafik tidigare. Nu öppnas nya möjligheter att ta spårvagnen istället för bilen och det tycker jag är väldigt positivt. Så det här är en högtidsdag för oss alla. Och sist ut här. Tack för det. Mina företrädare har sagt det mesta om hur viktigt det här är. Men det är faktiskt väldigt välförtjänt tillskott till våra kollektivtrafik. För det är ju så att Solna, Sundbyberg och Stockholm tillsammans med den här möjligheten som vi har fått av Stockholms lokaltrafik faktiskt kan bidra till att den här regionen växer ännu mer. Det är ju de här tre kommunerna som faktiskt växer snabbast och är det starkaste tillväxtnavet här. Och nu kan vi växa ännu mer och bidra ännu mer att tacka den här fantastiska tvärbanan. Det är en fantastisk dag, roligt för mig och framförallt roligt för alla er som får åka den här tvärbanan. Grattis till er och grattis och tack till er som har varit med och gjort det här möjligt. Tack. Härligt! Då, mina herrar, ska ni få hjälpa mig med en väldigt speciell liten sak, kan jag säga. Jag får nästan bara berätta var det ska gå. Jonas, jag tänkte att du ska gå bak där, för du ska få den stora äran att hissa ner. Detta, det är Sundbyberg som representeras där. Du ska se Christer, du får stora äran att ta emot den här lilla kransen. Här, du symboliserar Solna på den sidan, Sten, du symboliserar Stockholm på den sidan. Nu, det är roligt, det här har vi inte repeterat. De vet inte vad som ska hända. Jag skulle kunna plocka fram pallarna, men jag gör inte det, utan jag gör det här istället. Du tar det, vi ska se först hur det går. Nu får du vara redo här, för nu kommer det, Christer. Hoppas vi, om allt går. Åh, fin med trumvilver och allt. Och du kan egentligen bara... Du kan bara hålla den där liksom, så att den håller sig så fint. Och då, här, det vill säga Solna, det är liksom som små band, så knyter du fast den där. Så, härligt. Där satt. Det är väldigt, väldigt fint, det här. Då tar vi Sten från Stockholm, kommer. Och knyter fast sig lite symboliskt i kransen som hissas ner av Sundbyberg. Är du redo, Jonas? För snart ska du upp. Och det här är alltså istället för att klippa band så knyter vi band. Så, tvärbanan är invigd. Fantastiskt! Fantastisk känsla när jag åkte hit. Då träffade jag en av mina företrädare, Stig Tinget, som har varit trafikansvarig. Det var han som en gång satte igång hela projektet Tvärbanan. Då sa man att när Stig, det där är nog ingen bra idé, det kommer bara åka 4 500 på det. Men han och politikerna från alla partier stod på sig. Vips så åkte det 15 000 på den här banan. Och jag har haft fel. Jag har sagt att när det här är klart, då kommer ni som är här och alla andra åka här. Och då kommer det nog att vara en sån där 40-70 000 som kanske åker. Men vet ni vad? Det kommer snart att vara 120 000 länsbor, sundbybergare, solnabor och stockholmare och vi andra som åker med den här banan. Det bevisar att det gäller att vara visionär. Och våra företrädare har varit visionärer. Och det måste vi också vara. Och det här är ett steg i att bygga mer kollektivtrafik.
Men jag lovar att herrar och damer i politiken kommer att leverera ännu mer kollektivtrafik i framtiden också. Härligt, en applåd för det tycker jag. Och samtidigt så ber vi Johan Lander komma upp här. Som då, vi, jag tycker vi gör en liten rekapitulering eller vad det heter. Vi ska berätta vad det är för stan, Johan. Det här, det är en tågstad som är något som man använder ska man säga mest i järnvägsspårtrafik. När det var enkelspåret så en förare lämnade över den här till en annan förare och på så sätt visste man vem som fick köra på spåret. Alltså en säkerhetsanordning på ett sätt. Vi använder den här fortfarande på Nockebybanan. Den används elektroniska tågstavar i Indien, i England och så vidare. Den här som Christer håller i handen, den är från 1940. Härligt. Och den får du nu symboliskt faktiskt ta med dig och gå med till spårvagnarna där borta. Det blir som en nyckel att köra. Och jag är väl rätt övertygad om att det är rätt bra att vi politiker lämnar över det här ansvaret till proffsen. Så varsågod, sliten med hälsan, se till att stockholmarnas vardag fungerar ännu bättre. Lycka till! Och tack så mycket alla. Nu tänkte jag släppa iväg er till tårtan. En fantastisk 6 meter lång spårvagnstårta kommer serveras. Och vi kanske kan få lite musik när Johan tar sig till spårvagnen och Freeform Orchestra, ni har varit helt fantastiska. Som sagt, jag vill ha mer hem. Det kommer hända mer här på scenen. Det kommer bli mer storband. Det kommer bli dans från små söta barn. Jag ska försöka agera diskjockey och... Just det, för alla som vill möta pressen, eller får säga. Pressen kan gå dit för att om ni vill prata med dessa politiker som alldeles ska stå på scenen och höra lite om hur de känner inför tvärbanans invigning. I Sundbyberg. Och när ni har smakat på tårtan så tveka inte. Ta en premiärtur med de fina spårvagnarna. Ta chansen. Ingenting kostar idag. Och titta gärna på bilderna vi har ställt upp också ifrån arbetet som har varit. Nu går jag av scenen lite stund. Strax tillbaka, men ännu en gång, tack så mycket, Freeform Orchestra! Som du får dela ut till alla duktiga musikanter. Fantastiskt! En applåd till! Vi älskar applåder här idag. Jag
Thank you.
Akta på dig lite, så man får lite sikt. I will continue streaming when the next tram arrives so I can take a ride with these. Be right back. Jag
Kulisserna. Fota mig när jag filmar så här ungefär. Och så kör nu, hon måste vara stolt. Ska se om hon kommer in här. Ja, typ. Kör du livestream nu? Ja, det är live. Jag tar foton av dig. Tack så mycket, Kalle. Det är spännande. Det är en A32. Nej, men lapp. Motgående centrum. Ta plats. Så nu är det via mobilen. Jag använder min mobil här. Den går genom dörren till internet. Okej. Till just det. Det första gången. Ja, den nya! Ja, det var nog den som jag avgick mot sådana hållet som visst. Ska vi kunna åka dem också. Jag tror att 24 av 35 år, 4 av 32 år. Jag tror just att det är många som kommer titta nu på din livestream. Det var två tittarsiffror hittills. De lyfte över det. Det är stora mastodontkranen. Står du och kollar den? Ja. Det var massor med, jag kommer på bild där när SVT stod och filmade. Ja, Expressen var där också, såg jag. Det är första gången du åker den här banan, ja. Nu är det första gången. Eller jag testade att åka över min tv förut. Har du åkt över den bästa du? Ja. Då åker vi förbi på tvärbanan. Business Park.
Jag redigerar sen så att inte folk kommer att pausa så att inte folk kommer på bild och sånt. Vi hoppas det. Det är svårt att få... Kom igen nu, koppla upp det till Ustream igen. Tappar du ansluten? Ja, det gjorde jag. Shit. Spelar du in fortfarande? Ja, jag spelar på kortet än så länge. Jag hade åkt den här delen förut, så det här är premiären för mig också. Funkar signalsystemet? Signalen funkar i alla fall. Men jag tror att det inte skulle funka för sen. Signalerna funkar, men inte ATC. ATC, precis, tänkte jag. Jag kommer en röd 176. Titta. Här, jag kör blåa röda bussar på röda linjen. Ja. Det är inte första gången det är skit. Nu kopplade jag. Ska se här. Nu så. Stream. De som sitter där i bilarna tror, nej men oj då, vad det är idag? Kommer fler fotografer? Titta. Du ser, det är fler fotografer. Journalister är nog säkert. Journalister. Jag är bara en privatperson med en enkel liten kamera i jämförelse. Även om den här är väldigt bra också. Hon bär så kör. Tycker jag att hon tycker. Hon heter Sumpan. Sona. Ja, jag är Sona. Sona. Det är en jättebra förbindelse. Vi inte spår. Nej, det gör vi inte. Det är en grön signal. Nästa Sona centrum. Sluthållplats. Avstigning för samtliga. Det är väl vad datasystemet säger. Men jag kommer inte fortsätta tillbaka va? Ja, men jag ska ta nästa, om det är en A35. Va? Ja, signalsystemet, gissarna funkar. Gissarna funkar säkert. Jag har reserverat dem där. Se om de är avstängda, för de var avstängda igår. Den ena är... Den är avstängd. Båda avstängda fortfarande. Ska jag gå där? Ja, jag går av. Det
Det är många dagar som gillar tåg. Det blir hela vägen. Hej då! I'll be right back when I ride one of the new trams in this line. See you later. Oj då, förbannade staty. Ska se om man kan komma till en annan sida. Kolla här. Lyssna och kolla här. Annika, det är julafton då. Ja, ja. Fan. Sådär. Nu vrider den inte och har sig. Jaha, någon sorts reklam för sats på den här vagnen. Ska stå här och ska jag finna några spår en annan gång. Sen tar jag lunch och paus. Två gröna. Kör försiktigt. Spåren går åt den här på. Mitt i filmvinkeln. Tack. Du ser att det inte är några... Du ser där att det inte är några sådana här saker där. Nu streamar jag igen. Broschyren, tack. Du ska inte ta någon... Du kan ta den, men tänk inte framför kameran på den. Jag har en spårvagn att filma. Du kan ta den om du vill. Du kan ta den. Thank you.
får jag stå på den här sidan någon gång. Du filmar före. Det kommer inte många kliva av. Finns på pendeltågen. Gustav, finns på pendeltågen. Det lyser ju rött på Östängsland. Ja, men inte på tvärbanan har jag inte sett. Nej, där har det varit lappar. Ja, liksom T-banan. Så ser de ut. Till Alvik. Så är det. Då får ni inte fin åktur här. Gustav, aktar du lite så ska jag fråga om man kan få plats där fram och filma. Gustav, vi filmar här då. Är det okej? Filma, jag kommer göra bakom, för jag har glaset där. Ja, då så. Då får du stoppa och komma hit snälla. Så är det plats. Det är livestream. Ja. Det var Alvik, Marta. Det var Alvik. Till Alvik. Arbetar hon där som säger det där? Så ser förpanen ut som man ser. Sikten är här som kom in här. Good stuff. Hello. Hey.
Jag tror det är jag kan inte säga. Känner du när man kollar när kunden som går in och mitt? Bra, så ni står inget betalt i det där. Måste jag menar, kanske är det en signalskylt. Jag ska möta ut då, tror jag. Fan, hon är på järnvägen. Men så är nej, de kör artificiell röst här. De kör datoröst här. Det är inte inspelat som på 80-talet. Ja, så det var inspelat alltså? Ja, de andra har det. Tunnelbanan och pendeltåg. Ja, tror jag någon som heter Linda. Det här är alltså datoröst. Jag har gått hem till Sonja. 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 Det blir en kamera här, så man ser hur det ser ut i vagnen. Nej. Luta upp lite. Vi ska se igenom korridoren. Så här ser det ut. Det är så fin spåna. Hay un montón de paradas. No puedo llegar. Sí, no entiendo.
Hola Nacho, dime qué tal. ¿Qué pasa? Estamos acá todavía, ahí no. Ah, bien, bien, bien. Muy bien. Muy bien, muy bien, muy bien. Por el momento, en la composición que estoy yo, en un fallo y medio, y en la que están estos chicos, aún no me han llamado, así que eso es buena señal. Por el momento, todo muy bien. Dime. No sé cuál es la... Sí, sí, creo que sí, que está... sí, creo que sí. Para 15, 20 minutos. ¿Vale? Por el momento todo perfecto. ¿No? Sí, cuéntame. Vale, las borramos. ¿Y qué hay que hacer más? Mañana empezamos. Ah, vale. O sea, mañana empezamos normal. Ok. Vale. Vale. Vale, vale. Entendido. Pues... Ajá, ok, sin problema. Sí, bueno, como vale, como todos los CCTV del mundo mundial. Ok. Ok, pues no te preocupes, que cuando lleguemos al depósito tenemos al técnico de CAFEA, Miquel, él se pondrá a resetear, a borrar todo el disco duro del CCTV. Y bueno, pues a partir del reseteo se va a empezar a grabar, ¿vale? Hasta que hagan lo del password. No te preocupes, eso está hecho esta noche, esta tarde noche. Vale, venga, vale, hasta luego, adiós. Raúl, dime, estoy viendo la unidad enfrente de la mía, ¿qué tal? ¿Te has quedado tirado? ¿Qué pasa? ¿Sí? Sin alta. Sí, eso es por... Sí. ¿Sí? Sí. Sí. Apagar y encender. Es que en el túnel... las 4 TCU son, ¿vale? Las de... Solo las de tu unidad. Vale, vale.
chico. Sí, ahí hay una zona neutra. Hay una zona neutra, pasa siempre. Dentro del túnel hay una zona, digamos, que de separación. O sea, hay catenaria 750, luego hay una zona neutra de 0 y luego otra 750. Pero siempre se recuperan, ¿eh? Siempre se suelen recuperar. Joder. Es que me cago en 10. Yo les he dicho al... Yo me he quedado con Toño, Toño y yo. Ya he dicho que nos movíamos del tren. Y se han ido Miguel Barcela y eso. Lucas, Lucas se tenía que haber quedado, ¿eh? Lucas se tenía que haber quedado. También. Sí. Sí, no, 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 no. Pues, joder, pues es la primera vez que pasa, ¿eh? Porque siempre se recupera. Incluso hay más zonas neutras entrando al depósito y entrando a la vía 23. Hay más zonas neutras y siempre bastante. Claro, como pasamos de 750 a 0, cargador de baterías y convertidor se quedan en rojo. Y después, inmediatamente, en unos 30 segundos se recupera todo. Joder. Todo en verde, pues nada, no te preocupes. Sí. ¿Y en esa cama? ¿Cuándo se ha tenido que mirar? ¿Te ha pasado? ¿Cuándo tiene la materia? ¿14 o 14? Pues... sí. Claro, claro, es que tenía que estar ahí. Claro. La madera es de caña. Sí. ¿Cómo que se cae? No. La maderita. Sí, claro, sí. Claro, yo les he dicho que sí, que se fueran a comer, pero la idea era, claro, que... De los dos. Y te dijo que te hacía... Y te dice, ¡uy! No, quiere siempre ser. Ah, vale, vale. Ahora ya estamos ansiosos, que él está más grande. Claro. No, no, no es eso, algo debe estar flojo. Sí, no, sí, no, la cámara. Sí, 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 bueno. Pues si el convertidor de auxiliares se te ha quedado. Yo lo tengo. Y ahora estoy todo en verde, pero. Joder, macho, no paran. Espera un momento, ¿eh? A ver, ¿tienes? Blanca, va. Nada, nada, no, lo tengo todo en verde, pero cuando pasas a... cuando pasas por la zona neutra se te queda en rojo y luego tarda unos 20-30 segundos en recuperarse, ¿vale? Pero es por zona neutra y siempre se recupera. Entonces, bueno, lo tenemos, lo revisaremos. Sí, si está en gris es que uno de los dos convertidores algo les pasa. Te puedes meter en cabina de cola y, o en una de las intermedias y decirme... Vale. Vale, ok. Vale. Vale. Sería interesante mirar qué nos está marcando el... que nos está marcando, las que averías nos están marcando, ¿vale? El convertidor, porque estará cantando alguna avería, ¿vale? Sí. Hostia, luego al resetear... pues... sí. Sí. Ajá. ¿No te enseña el chile? Okay. Joder, qué mala suerte, macho. Mala suerte. Ya. Hasta que pasa, claro, claro. Ahí... sí, lo suyo es que se hubiese quedado Lucas y se hubiese ido Marco. Aquí se me han ido Noah y este chico, y Miquel. Miquel, la verdad, que ya aquí hace poco. Sí, no, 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 no. Tenemos que estar aquí hasta... mira, espera, que te voy a decir hasta aquí. Tenemos que...
No sé, Blanca, cómo se organizará, pero tendrá que repartir a su gente. O sea, se tiene que tener un seguimiento. No, ya verás cómo nos joden. No saben. Claro, así nos van a joder. Luego hablaremos con Héctor porque estas cosas pues pueden ocurrir. Mira, la última. Nada. Pero el último tren llega a las 4:45 al depósito, ¿vale? Y van, o sea, hay cuatro circulando, uno llegará a las 4:15, otro a las 4:25, otro a las 4:35 y otro a las 4:45. No, van cuatro composiciones. Pero un puentecito, mira. ¿Qué? No, van 2:35 y 2:32. Claro, van cuatro composiciones. Entonces, que de 4:15 y 4:45 estaremos ya todos en el depósito, ¿vale? O sea, la última composición llega a las 5:45. Vale, mira, ahora voy a pasar. Dentro de nada ya estoy en el túnel. Espera, no me acuerdo de esto. Te voy a decir exactamente en qué zona es la neutra. Sí, se corta siempre en esta zona, pero... Ah, sí, también se corta, es verdad. Espera, a ver. Siempre hay corte de catenaria, pero luego se recupera. ¿Me escuchas? No. Que dice al revés, tiene que aparecer solda.